Lucka nummer 7 i ölkalendern, och idag så har jag tagit mig ut på landet utanför Eslöv till Remmarlövs gårdsbryggeri och har teamat ihop med Hampus här. Välkommen till ölkalendern. Tack, och tack för att jag har fått komma ut hit till er och hälsa på ert gårdsbryggeri. Startade 2014, 15 någonstans yes. Omkring. Vi startade 2014 bryggeriet och började spåna på hur vi skulle liksom få ut vårt öl och vårt varumärke och sådär. Och sen så 2015 så var vi igång med produktionen och släppte vår första öl i början på 2015. Mm. Och du har varit med sen starten? Yes. Mm. Vad är din bakgrund i det hela? Min bakgrund är från början kock, och sen så har jag varit en sväng på Malmö Brewing Co. Mm. Och lärt mig en hel del av Thomas yeah. Hansson som brygger där. Mm. Och sen så kom jag hit, helt enkelt. Och Remmarlövs startades av Håkan och Michelle. Mm. Och Håkan, berättade du, var femte generationen här på den här gården som vi befinner oss på. Och hur mår Remmarlöv idag? Hur stor produktion har ni? Remmarlöv mår bra. Vi brygger ungefär 200 000 liter om året. Förhoppningsvis kommer upp i det detta året också. Och vi kämpar på. Vi har släppt en del nya produkter och kör på med vår ordinarie produktlinje också. Liksom. Så vi försöker hitta på en massa grejer. Liksom. Mm. Och den här ölkalendern har ju väldigt mycket fokus på ölen kring jultiden så här. Och ni har ju flera öl i ert sortiment. Mm. Red Carol, eller den kanske inte finns kvar längre, men nej, den har funnits. Red Slope finns i alla fall, vet jag. Och sen Christmas Lager, som vi inte ska dricka idag, dock i luckan. Men som jag kan rekommendera alla julöls fantaster ut att införskaffa, för den var väldigt trevlig, måste jag säga. Okay. Mm. Och du berättade ju också innan vi drog igång här att ni har börjat fokusera ganska mycket på lager och pilsner här på slutet. Det har blivit så. Mm. För min del så är det väldigt kul att närma mig lagervärlden. Liksom. Om man har varit på som hembryggare och mikrobryggare i många år så är det mest el liksom, som man fokuserar på och allt roligt man kan göra där. Men lagern har liksom inte varit på tapeten så där jätteofta förrän nu då, så det börjar komma igång. Och när man börjar nysta det och testa brygga lager så är det ju jävligt roligt. Mm. Alltså det är väldigt mycket utmaningar och gästen beter sig väldigt annorlunda och det är mycket mer finlir och hur kul som helst. Mycket, mycket utmaningar, mer än man kan tro. Ja. Idag så ska vi testa en av era öl som släpps just idag, just när den här luckan kommer ut på Systembolaget, och det är en serie som ni dyker upp lite då, The Local Hops. Mm. Och här står det Growers Reserve Harvest Ale, en stor rackare den här gången. Ni brukar köra små på de här Local Hops. Ja. Vad kan vi säga om den här ölen till att börja med innan vi... Ja, det är som så att vi gör ju Local Hops på en liten flaska som är en och samma produkt som vi har släppt. Nu blir det nog fjärde året vi släpper den. Mm. Och den kommer även i år, men det kommer lokalt sortiment. Mm. Och, men går att beställa? Det går att beställa. Mm. Men vi vill göra någonting detta året som är lite mer. Men själva grundidén är att vi brygger på nyskördad humle från Kornhedinge utanför Staffanstorp, deras humleodlingar som vi har då gjort från deras första skörd till idag. Då. Och för oss som brygger och även för folk som dricker så är det väldigt kul att se skillnaderna, eftersom att en humleplanta växer sig stark under
många år. Det är inte samma om du skördar år ett. Normalt sett gör man inte det ens, tror jag. Okay. Men det är väldigt kul att följa den här svenska humlen och vad den blir, liksom, hur den förändras från år till år. Mm. Den är fortfarande väldigt... om man jämför med amerikanska humlesorter så är den väldigt liksom, lågmäld och mer besläktad med kanske tyska. Liksom, den tyska typen av humle. Nu är det ju tyska liksom, humlesorter de odlar. Delvis. Mm. Men jag tycker ändå att de får ett eget uttryck. Även när den är väldigt mild så har den liksom ett eget uttryck. Och man kan liksom ana fruktighet som man inte hittar i den tyska magnumen då i detta fallet. Så det är väldigt roligt att följa. Mm. Och den här Local Hops Growers Reserve, där bad vi då odlarna själva att välja ut. Liksom, vad har varit bäst med skörden? Vilka plantor blir klar tidigast och bäst och allt sånt där. Så de fick bara välja fritt och sen så konstruerade vi när efter det. Så de skördade på kvällen, vi bryggde dagen efter. Och då har vi då valt att brygga en strong ale, så lite kraftigare. Det är lite bredare maltbas också. Där man 7%. Så. Ja, så lite mer att fånga säsongen också lite grann. Så lite värmande, maltigt. Humlen finns där, men det är ganska låg nivå. Mm. Liksom, mer fokus på själva öl. Jag har hällt upp lite i glasen här. Ja, det är sötman från malten kommer fram i doften, tycker jag. Men apropå det här med humleodlingar och så. Hur ser det ut på den fronten här i Skåne i övrigt? Och så börjar det komma mer och mer att det börjar odlas mer humle. Nu när vi har en sån ölboom här i Sverige och ja, inte bara här, men jo, det har verkligen växt de senaste åren. Ja, men det är så. Och jag vet att alltså, man hör om många som kör igång eller som hör av sig och sånt där. Så det kan mycket väl bli någonting absolut som blir större och större. Just Kornhedinge är ju, tror jag, Sveriges största kommersiella odling idag. Och det är de vi har följt och haft kontakt med från starten. Liksom. Mm. Så därför känns det också tryggt att kunna jobba med dem. Liksom. Tillbaka till den här ölen. Den var ju väldigt trevlig, så att säga. Ja, okay. Den var oerhört fyllig. Ja. Och jag tycker den har en fin sötmabalans i sig. Jo, men där är en hel del karamellmalt och sådär. Och som jag nämnde, liksom en harvest ale. Liksom, visst, humlen finns där, men det är väldigt låg nivå. Mm. Liksom, utan för mig handlar det kanske mer om att fånga skördesäsongen. Liksom. Och den här är inte helt främmande för att dyka upp ett julbord heller, kan jag tänka mig. Nej, alltså jag tycker det är lite så här knäckiga toner i den och lätt brödighet också. Så det är den här passar verkligen säsongen till, tycker jag. Okay. Gott. Ja, in och beställ här nu idag. Vad kommer den ligga på systemet, den här pris? 79 kronor tror jag den kostar. Mm, men det är en stor flaska det här och ja, helt klart värd sitt pris. Ja, vi sitter här och dricker ur Malmö eller whisky glas och jag gör den här ölkalendern i år lite i samarbete med dem och ni kommer ju att dyka upp med monter som vanligt, ni har varit med förr. Ja då, absolut. Jo, vi kommer vara där såklart. Och jag ställer samma fråga till alla bryggare, även om planeringen så långt fram i mitten av mars inte kanske är helt lagd, men finns det någonting som du kan kittla besökarna med som kommer dyka upp som är nytt kanske? Ja, jag vågar väl inte riktigt spika någonting, men vi ska försöka. Det handlar ju rätt mycket om vad man har på tank och liksom ta med sig någonting fräscht och färskt och bra. Och vi har en del produkter som vi jobbar på som eventuellt är färdiga då. Och det är det helt nya skapelser. Så det hoppas jag att vi kan få med oss. Så, ja, men så
jag vet inte. Nej, det ligger ju en bit fram som sagt. Ja. Så. Men ja, ta besök förbi i Remmalövs monter på mässan och snacka lite med Hampus. Du kommer väl stå där säkerligen. Absolut. Och beställ hem lite av deras trevliga öl här också som passar säsongen, Christmas Lagern och den här Local Hops. Hur många liter har ni bryggt den här av? Vi gjorde 4000 flaskor, tror jag, så 3000 liter. Ja. Då finns det goda chanser att lägga beslag på henne. Ja, det tror jag. Jag säger tack så mycket för att jag har fått komma ut hit till er och hälsa på en stund. Och få kika in på bryggeriet. Och tack för de trevliga ölen här också, som ni gör. Och som sagt, hälsa på deras monter, köp deras öl. Så säger vi, som vi alltid gör, skål och god jul. Skål och god jul.